Vi fortsätter hålla oss på den andra sidan pölen, för igår så möttes ju Team Europa och Sverige och det handlade om World Cup i hockey, semifinalen i Kanada. Gigantiskt fiasko, skriver de svenska kvällstidningarna efter att Tatar petat in vinstmålet i sudden death för Team Europa, och Tre Kronors saga är all. Vi har Lasse Granqvist här som har följt svensk landslagshockey i många år. Vad är ditt ord på det som nu är slut för Sverige? Fiasko, är det fel uttryck? Eller? Ja, alltså, Sverige har ju förlorat mot ett lag som inte finns. Och det är väldigt svårt att sätta in det i ett historiskt sammanhang. Så det är ju liksom svårt att värdera. Jag tyckte du sa det rätt, sa debackel. Och så uppfattar jag det. Den svenska insatsen har inte i turneringen nått några högre höjder. Det har varit en stark defensiv och bra målvaktsspel, men kanske lite väl mycket tålamod. Lite väl fekt kanske till och med i något perspektiv. Så att, men att hojta om fiasko och vi drar paralleller till det här laget finns ju inte. Det är ju jätteduktiga spelare i Team Europa. Det är ju inga amatörer. Mm. Vad säger du om själva matchen då? Det blev ju, så på förhand så var min gissning liksom många så att det kommer bli väldigt tajt. Det är en semifinal, det är en stor turnering. Och det blev precis på det sättet. Och, Sverige hade ledningen och någonstans kändes som när Bäckström gjorde 1-0. Det här är ju avgörandet. Och det här var ju diskussionen om det var en spark eller inte. Den träffade ju skridskon och går in, men de tittade på det noggrant i det här situationsrummet. Det var Bäckströms 1-0. Där trodde jag att Sverige, det här är Sveriges match. Nu kommer Sverige, nu lossnar det. Niklas Holmgren sa, och pu, äntligen i sin kommentering. För att han kände kanske som vi gjorde som följde matchen. Du, hur många solar får Henrik Lundqvist i målet? Ja, det är blandat. Det är väl växlande målnyhet. Ja. För att Henke börjar med att vara sjuk i turneringen. Han tappar pucken här. Men någonstans tror jag det är så här. Säsongen har ju inte börjat. Det här är ju försäsongsmatcher för de här spelarna. NHL kommer ju först om 10 dagar eller någonting liknande. Va? Vilket innebär att det är lite svårt med tajmingen. Det är några saker som inte sitter perfekt. Och det kan man ju själv känna om man kommer tillbaka efter semester eller ledighet. Era påannonser sitter inte som de borde. Man kommer inte riktigt ihåg hur det var med någonting eller något. Första veckorna på jobbet på riktigt för förbundskaptenen Rickard Grönborg. Och det har varit intressant om du varit med på presskonferensen dit vi ska, så jag är från i natt. Ja, vi ska lyssna på vad Grönborg sa. Rickard, you have some very talented creative players on this team. You know, your three senior advisors are Matt Sundin, Daniel Alfredsson and Nicholas Lidström, all very creative offensive players. Why for such long periods of time did you play the way you did? Did your team play the way it did? Why did it play that defensive passive style? I don't think we were passive. I think you're wrong there. I think obviously we need to show patience, you know, and I think we show patience. Not that we're playing defensive. I think you misconception of that, but because, you know, at the end of the day when the scoring 6 goals against an exhibition game, we didn't show patience. And that's what happens. This is a very good team we're playing against. So what we wanted to do is obviously make sure that we don't get turnovers and we don't get, you know, obviously odd man rushes against. And I think we did a pretty good job on that tonight. We put ourselves in a position of winning this game. And offensive zone, we don't put reins on our players. We don't put, you know, obviously defensive assignments in the offensive zone. So I don't think I agree with you there. Ser du på Grönborgs start som förbundskapten, Lasse? För det första svarar han väldigt bra. För andra tycker jag frågan är synnerligen berättigad. För ja. Sverige har spelat passivt och det är ett underbetyg till Tre Kronor i den här turneringen. Och det hamnar ju på förbundskaptenens konto. Men sen ska vi ju komma ihåg att vi pratar, alltså, hade Sverige vunnit den här förlängningen, Sverige hade ju en chans just innan avgörandet kom. Mm. Då hade ju debatten och samtalet idag handlat om drömfinalen mot Kanada och så vidare. Jag tror alla i den här turneringen präglas av att Kanada ska möta ett lag som inte finns i finalen. Och det är bekymmersamt för alla som följer internationell ishockey. Mm. Får jag peta in den sista frågan också? Patrik Ekvall i en krönika skrev Kalle Anka Cup istället för World Cup. Hur ser du på den här återuppstånda turneringen? Jag tycker aldrig man ska kalla ett sammanhang när de bästa samlas för Kalle Anka. Om man inte är så att man tycker om serietidningar och tycker Kalle Anka är den bästa serietidningen. Det kan ju vara det perspektivet. Men som en internationell turnering där vi ska prata om medaljer, vi pratar om olympiska och så vidare som vi är så vana vid i sammanhang, då är det här fortfarande en uppvisningsturnering och det kommer inte organisationen ifrån, och det blir ännu värre när ett lag som inte finns spelar final. Nej, det roliga är om Team Europa vinner nu och att de ska spela nationalsången. Det finns ju inte. Ja, det finns ju inte. Men en sak bara om Team Europa. Ralf Kryger, förbundskapten, som han har fått ihop det. Ja. Här är slovener, här är slovaker, här är norrmän, danska. Vad är det för hopkok? Och de går in och slår Sverige. Mm, det är otroligt faktiskt. Och en liten hälsning till oss svenskar som inför matchen sa att det här är en fribiljett i finalen. Tjena. Mm, tjena. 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 Tack så mycket för idag, Lasse.